Trygghet och brottsbekämpning. Sverige ska vara ett tryggt land att leva i. Vi vill sätta in tidigare och tydligare insatser när unga begår brott. Vi vill stärka skyddet för hotade kvinnor. Vi vill ha europeisk polis och åklagare mot den organiserade brottsligheten. Vi vill göra polisen effektivare. Brottslighet drabbar alla, men redan utsatta människor drabbas allra värst. Det är en liberal kärnuppgift att minska brottsligheten och öka tryggheten. Det viktigaste arbetet är brottsförbyggande. och det handlar om en bra politik för jobb, skola och integration. Men rättsväsendet behövs för att se till att saker och ting blir rätt när det har gått fel. Snabba reaktioner när unga begår brott. Många ungdomar begår brott och vissa riskerar att fastna i en kriminell livsstil. Därför måste det första brottet också bli det sista. Då krävs det snabbare, tydligare och mer samordnade reaktioner från hela samhället. Vissa säger att vi är för hårda. Men det är ju tvärtom. Det verkliga sveket är att inte ingripa när unga begår brott eller använder droger. Stärkt skydd för hotade kvinnor Många kvinnor lever i skräck för en man. Därför måste skyddet för hotade kvinnor öka. Män som bryter mot besöksförbud ska kunna tvingas bära elektronisk fotboja. Alla som döms för sexualbrott ska ha behandling. Och De som riskerar att återfalla i brott ska kunna dömas till eftervård i upp till tio år efter frigivning. Polissamarbete över gränserna Dagens grova organiserade brottslighet arbetar internationellt och handlar med både knark, vapen och människor. För att stoppa dem måste polisen också samarbeta över gränserna. Därför vill vi ha en gemensam europeisk polis och åklagare. Det behövs också en svensk enhet mot grova brott och bättre lagar mot penningtvätt. Effektivare polis nu när vi har ordnat så att det finns gott om poliser i Sverige, då är det dags att se till att de också arbetar effektivt. Vi vill ha en sammanhållen polismyndighet för hela Sverige, så att inte länsgränserna sätter stopp för utredningar. Polisen behöver också fler civila specialister, så att kompetensen breddas och en renodling blir av polisens arbetsuppgifter så att de kan fokusera på det viktigaste. Vi har redan sett till att poliserna har blivit fler i hela landet. Det finns nu 20 000 poliser i Sverige. Det är 2500 fler än för fyra år sedan. Vi har redan sett till att rekordsatsa på rättsväsendet. Vi har höjt de årliga anslagen med drygt 5 miljarder. Det är den största satsningen någonsin på rättsväsendet. Vi har redan sett till att mobilisera mot grov organiserad brottslighet. 200 poliser samarbetar nu i aktionsgrupper med andra myndigheter för att stoppa de kriminella ligorna. Vi har redan sett till att insatserna mot unga som begår brott blir tidiga och tydliga. Polisen ska nu utreda fler brott som begås av unga under 15 år. Vi har redan sett till att bekämpa sexualbrott. Vi satsar över en miljard kronor för att bekämpa våld mot kvinnor, hedersrelaterat våld, prostitution och människohandel.